grubblat ett tag. Det har varit svårt, men det slog mig idag. Att lycka går ej ta för givet. Allt blir nog enklare när man vet om vad man själv har för uppgift i livet. Så säg mig vem mitt ibland alla människor är jag. Mamma, allt är egentligen ganska normalt. Brukar få över när allt är betalt. Och jag har mitt jobb på fabriken. Bilen den funkar och gräset är nyklippt. Men ändå så kommer paniken. Jag lik förbannat så känns livet hårt och brutalt. Mamma, jag börjar tro att min klädstil är fel. Man missar ju mig och ser ett ytligt spel. Och ytliga spel bryter ner mig. Jag kan ta av mig allting som känns fel. Och gå naken då kanske man ser mig. Men inte ens då så känner jag mig särskilt hel. Mamma, jag tror att kvinnor är bra för en man. Och nog har jag haft några kvinnor minsann. Men ingen har varit den rätta. Det verkar som att jag varenda gång har blivit lurad utav stundens hetta. Hur ska man göra för att inte lura varann? Släpper jag nära in på. Men hur vet jag om de går att lita på? Ibland är det svårt att förstå dem. Vilka är äkta och vilka är falska? Jag säger mig, hur skiljer man på dem? Trots mina vänner så är jag så ensam ändå. Alla människor.